Ni kan nog säga hejdå till det introt och här är varför. En stor grej har hänt och det är att den här kanalen just nu kommer inte raderas. Ingenting kommer alls gå kvar, men jag har ju en ny kanal. Jag kanske inte förväntar er att den här kanalen kommer få någon uppladdning alls. Och jag har lärt mig att när man gör ljudkanal, man ska helst fokusera på ett tema eller två bara. Om man har för många kommer inte alls till deras video och vara nöjd alltid. Så hejdå Guldino Produktions. För att nu är det dags att välkomna utdöda skapelser. Nya kanalen kommer fokusera på lite dokumentärstilvideor och dinosaurier såklart och spel. Det kommer antagligen fokusera mest på dinosaurier och dokumentärstilvideor. Med en blandning av spel lite då och då. Så vi ses på utdöda skapelser och ha det bra och vi ses senare. Hejdå.